I den här filmen kommer jag visa dig hur du kan ladda upp ett fotografi till fototävlingen Wiki Loves Earth med hjälp av den karta som jag har tagit fram till tävlingen. Jag går till URL-fältet och skriver in wikilovesearth.se. Nu kommer jag till startsidan för tävlingen. Om du går ner en bit på sidan så ser du att det finns en blå ruta där det står deltag. Där finns det också två olika alternativ för hur du kan välja att delta i tävlingen. I det här fallet kommer vi välja hitta ett objekt på kartan. Jag trycker på den röda knappen och kommer vidare till den karta som används. Den här kartan innehåller alla de objekt som ingår i fototävlingen Wiki Loves Earth. De objekt som är blåa har ännu inte någon bild inlagd i Wikimedia Commons. De som är gröna finns redan en bild på, som till exempel Skärva naturreservat. I det här fallet kommer jag dock att ladda upp en bild från naturreservatet ut Torps naturreservat en bit söderut i den blekingska skärgården. Jag trycker på det gröna området och väljer ladda upp bild. Då kommer jag till uppladdningsformuläret för Wiki Loves Earth där jag kan välja att vara med och dela mina filer. Jag trycker på knappen välj mediefiler att dela. Och trycker på den fil som jag vill ha med i tävlingen. Det tar några sekunder då filen behandlas. Och om det är framgångsrikt så kan jag trycka på fortsätt. Nu måste jag intyga att den här filen är skapad av mig. Om det verkligen är skapad av mig så trycker jag på nästa. Nu måste jag fylla i mer information om den här filen. Växten föreställer trift. Och fotografiet är uttaget i Uttorps naturreservat. Om jag vill kan jag välja att ge fotografiet en mer målande titel. Jag ska också skriva lite information eller en beskrivning av vad fotografiet föreställer. Så jag skriver att fotografiet föreställer trift. En växt. Fotografiet är taget i Uttorps naturreservat. Från min telefon har det kommit med information om när filen var tagen. Det gäller inte alltid, så ibland kan du själv behöva gå in och skriva i när du tror att fotografiet togs. Du kan också välja att lägga till kategorier. Det gör det lättare att hitta filen för andra som vill använda sig av filerna. Redan ligger filen i kategorin Protected Areas of Sweden, skyddade platser i Sverige. Jag kan försöka lägga till Uttorps naturreservat. Men eftersom det inte kommer upp något förslag och kategorin dessutom blir röd så finns det nu inte någon kategori för Uttorps naturreservat. Då kan jag välja att istället till exempel skriva Nature Reserves in Blekinge County. Från kartan har rätt ID från Naturvårdsverket följt med och också koordinaterna där filen är tagen. Det gör att det finns gott om information om vad den här filen egentligen föreställer. Om du är nöjd med all information som du har fört in här så kan du trycka på Publicera filer. När du har tryckt därpå så kommer filen att vara uppladdad i Wiki Loves Earth och du är med i tävlingen och tävlar. Lycka till!